matchen från det att du släpper tills att du kommer in i bronsen. Så super. Ja, out of this world. För en och en halv vecka sedan så var jag i Orlando och åkte båda nöjesparkerna och åkte allt där, alla attraktioner, och det här slår ju allt alltså. Alltså det var, jag satt längst fram, man sitter lodrätt rätt ner och bara väntar på sin dom. Alltså det var, fy fan säger jag. Ja, den var grym. Riktigt bra alltså. Det var hemskt. Men det blev roligt sen. Alltså, och det här, och tänk mig, med tanke på att jag är så pass gammal och gått hem med min mormor och morfar och mina barn och allt upp, så får man uppleva den här grejen som man har sett den stedsexan här ute och foka upp och få göra det här på riktigt. Vilken grej alltså. Nej, fantastiskt, och framförallt när man får den här tilten och sen går ner i den här grottan där som var fukt. Ja, det var riktigt bra.